skulle ju haft tomteluva på oss. Ja, jag tänkte faktiskt på det på morgonen. Men... Mm, jag tänkte på det igår kväll, glömde ta med den. Jag la fram den, men glömde. Det hade ju varit lite travligt. Julstressen bakom oss i full show. Har du handlat alla julklappar? Ja, jag har hjälpt mina barn att handla julklappar. Mm. Själv så blir det inte så mycket annat. Nej. Mm. Ja, jag har fastnat. Mina leveranser har fastnat. Vi har en viss nätbokhandel som inte har skött sig riktigt. Aha, i år. Så att, just det. Mm. Jag kommer att få springa ut här och lösa det på annat sätt. I år, snart om någon timma. När vi är färdiga här för i år. För det är... Jag tänkte nog inte kanske vara här i mellandagarna speciellt. Nej, min dotter kommer, jag är på väg hem från USA nu, så jag ska inte heller vara här så länge som hon är hemma. Och jag tror att detsamma gäller studenter. De flesta kanske har börjat rulla hemåt nu. Vad det nog än må vara. Många bor ju i Kalmar i och för sig. Men jag tror lokalerna kommer att vara tillgängliga för er på vardagarna i alla fall här. Om ni vill komma hit. Era kort har ju kanske inte riktigt börjat fungera ännu. Och jag har fått lite ny information om det idag. Kort och gott så kommer det att börja fungera först efter den 8 januari fullt ut. Men ni kommer få mer information om det. Fram till dess så kommer ni inte åt lokalerna kvällstid och sådär. Men bara för att det är jullov så betyder inte det att vi ska ta helt jullov. Utan det finns att göra. Du kommer att jobba med alla möjliga spännande JavaScript-bibliotek som du har sprungit på. Ja, i den här kursen som jag hjälper till lite i sen om den här, så Web Intelligence, där finns det massa roliga saker. Mm. JavaScript-kod som använder GPU och sånt där, för man ska ha lite på standard. Men, vi får väl se. Och jag kommer nog att fundera lite på det här med komponenter. Jag kommer kanske se vad här och bygga lite, men vi får väl se vad vi har lite kvar att göra här också. Men och för er studenter så gäller det att fokusera nu på sista examinationsuppgiften i kursen. Ja. För det är det som finns kvar och vara beredd på, som jag har sagt tidigare, att det kanske inte är en jättestor uppgift egentligen när man reflekterar tillbaka på den när man har gjort det, men den känns nog ganska stor. Jag tror att det är viktigt att man börjar tidigt, så att man, alltså, för man kan inte sitta och sträckprogrammera den, tror jag, utan det krävs nog att man jobbar lite mer och så funderar och jobbar och funderar, så man måste ha tid till eftertanke. Och det är ju därför just den där uppgiften, ni kan ju titta som sagt i Slack, och jag hoppas vi får det i år med. Man får lite roliga bilder från julafton när folk sitter framför granen och kodar på den där uppgiften. För den är ju trevlig på det sättet. Men väldigt mycket i den handlar om hur man väljer att organisera och strukturera sin kod. Om det sen är komponenter, webbkomponenter eller inte, det har vi inte specificerat. Vi har sagt att det ska finnas moduler i alla fall. Men det kanske finns en viss fördel med att faktiskt, om man inte har tittat på Custom Elements och Web Component tidigare, att man kanske tittar lite på det nu i alla fall. För jag tror att man kan ha en stor fördel av att strukturera applikationen utifrån komponenter. Ja, vår erfarenhet säger ju det i alla fall, om vi tittar tillbaka hur det har sett ut tidigare årgångar. Så är det väl som så att de som löser den uppgiften med på webbkomponenten tenderar, det behöver inte vara en absolut sanning såklart, att skriva kod av bättre kvalitet. Varför? Man får sån hjälp. Man får stöd med strukturen och man är tvungen att tänka igenom. Och det är någonting som vi kanske också kan prata lite om kring här. Det här med hur komponenten ska vara strukturerad och hur ska man tänka kring en komponent. Det har varit en del frågor kring det på handledningen. Vi har sett en del exempel på examinationsuppgift 2. Vad är en komponent? Ja, det är ju något som är självbärande. Jag menar, så fort som vi använder den här för att skapa ett eget element. Ju. Och i och med att då är det bara det jag ska behöva göra. Precis. Och jag tycker man kan nästan tänka på det här som bara saker som finns i vår omgivning. Om ni skapar till exempel, nu, vi kan ta och titta på examinationsuppgift 2 till exempel. Man kanske tänker sig att man skapar en high score
lista, en allmän high score lista som en komponent. Det är väl en rätt så. Mm. Där kan man se ett nytta. Okej, en high score lista det behövdes i den här examinationsuppgift 2, men en high score lista kan ju också behövas i andra typer av sammanhang. Ja. Och då ska man fundera ganska generellt över det här med en high score lista. Ja, men vad behöver jag? Jag behöver kunna beskriva ett namn och jag behöver kunna beskriva poäng. För det är det som ingick i just den här uppgiften. Det är kanske där man kan liksom dra linjen där och då. Men man kanske också inte ska utesluta att det kommer att finnas fler kolumner i den här high score listan så småningom. Givetvis ska man kunna ha en eller flera high scores. Mm. I vår uppgift tror jag vi specificerade det till 5, men... Ja. En high score kan väl vara trevligt om den kan vara 10 också. Man kan ha en övergräns eller att man låter den vara oändlig. Sen är det viktigt när man bygger den här komponenten att den i sig då är självbärande. Alltså att inte den komponenten... Har externa beroenden. Har externa beroenden, ja, precis. Mm. För det kan ni resonera om ni tar vilket HTML-element som helst som ni kan komma på. Så kommer ni att märka att det där HTML-elementet det kan bära sig själv. Det krävs inte av det här HTML-elementet att det på något sätt påverkar yttre element. Det finns i visst fall att det kan vara som så att det här HTML-elementet måste ligga inuti ett annat element för att fungera. Vi har LE-element till exempel som måste ligga i en OL eller en UL. Man kan ju ha det beroendet att det måste finnas inuti ett annan komponent. Det kan vara helt okej. Men det får inte vara som så att den här komponenten börjar... påverka domen runt omkring sig. Mm. Och förutsätter att det finns en p-tagg som första element i bodytaggen eller något sånt där. Utan jag tycker en bra regel är att i en komponent så jobbar ni bara mot shadow-domen för den komponenten och inte mot document-dot. Behöver ni jobba mot dokumentet, ja, då får ni tänka att okej, den här highscoren behöver ju kanske då på något sätt kunna användaren klicka på en knapp och då så ska spelet starta om. Men det där är inte riktigt kanske en funktionalitet för highscoren. Mm. Utan det bör ligga snäppet över i så fall. Att highscore-listan presenterar sig och gör det bra. Sen kan det vara som så att om ni skriver ett spel till exempel, vi kan ta memory-spelet. Jag tror inte jag har gjort en komponent av det när vi tittar i kursen. Men ett memory-spel, det kan vara ganska bra att veta när ett memory-spel är slut. Mm. När spelet har vunnit. Hur skulle du låta ett memory-spel på något sätt tala om att det har vunnit? Ja, alltså eftersom jag tror jag vet vad du är ute efter. Men förutom det, eftersom jag håller på med ganska mycket sådana här med grafisk programmering, så skulle jag utlösa en händelse. Mm. Som meddelar det här på något sätt. Sen kan jag ha hur många lyssnare som helst. För då bygger jag inte några beroenden. Mm. Utan jag bara skickar ut ett meddelande. Att okej, nu är spelet avslutat. Och någon har vunnit. Eller vad det nu är. Någon har förlorat. Och det är ju det som räcker helt enkelt. Precis. För jag menar, sen så får någon göra bäst den vill med det där. Ja. Och då kan ju den som då väljer att lyssna, alltså i ett program ovanför den här memory-komponenten, då lyssnar man när spelet är slut. Och när spelet är slut, då kanske man talar om för highscore-komponenten att nu har vi fått en ny highscore, eller vi har fått peta in det här, vad det nu innebär det här resultatet. Och så får highscoren sortera om sig och får man ett nytt resultat. Om man nu väljer att koppla highscoren till ett memory till exempel. Så försök tänka i de här banorna att strukturera upp era komponenter. Vi satt och diskuterade lite här på fika tidigare. Det skulle vara intressant att kanske titta lite mer närmare på koden för videokomponenten till exempel som finns inbyggd i HTML. Man kan väl misstänka att videotaggen är en komponent som i sin tur innehåller en massa andra komponenter. Till exempel kanske någon sån här timeline, ett sätt att spela upp filmen, en play-knapp, en pausknapp eller bara en kontrollpanel. Ja, svårt att veta, men förmodligen är det som så att det finns flera komponenter bakom den här. Och det är ju ingenting som hindrar er från att göra det också. Att strukturera i komponenter. Man kan ju hårdra det här och säga att memory-spelet, då har man memory-taggen och i memory-spelet så lägger man in brick-taggar. Och så kan man jobba med det så. Det är ju ingenting som hindrar att man delar upp det på det viset. Men någonstans får man ju också hitta en rimlighet i vad det här tar i tid och så vidare och jobba med det här. Mycket av den här typen av diskussioner handlar det om i examinationsuppgift 3 egentligen. Ja. Jag tror att
Om vi bara tittar på kursens webbplats. Ni hittar ju examinationsuppgift 3 här nere. Jag tror inte det ska vara några konstigheter. Ni kommer ju att skriva som en del av den här examinationsuppgiften. Kan man säga att man gör 2 andra applikationer. Eller 3 till och med. För man ska göra en egen applikation också. Ni ska göra den här omgivande applikationen. Som gör att man kan skapa fönster och så vidare. Men sen ska ni skapa ett memory-spel. Ni ska skapa en chatt. Och så ska man skapa någon eget program. Vad det nu må vara. Det kan vara allt ifrån någon informationstext om någonting till, det skulle vara roligare om ni vill testa och göra en lite mer avancerad grej, kanske göra något enkelt ritprogram eller ett spel eller vad det kan tänkas vara. Testa på att använda webbkameran, många har testat att göra filter och så här, att man startar webbkameran och så dyker upp filter som man kan lägga på, den typen av grejer skulle vara kul att se. Där kan man ju också fundera, alltså ska man sätta sig och koda chatten i den här stora applikationen som man håller på att göra? Eller ska man bara fokusera på att se chatten som en övningsuppgift? Att man gör en chatt som uppfyller de villkoren som en komponent. Och sen när man har fått det att fungera, ja, då kan man lyfta in den i den stora applikationen. Ni är fria att göra som ni vill, men bara ge den tanken. Bra att veta också är för chattens del, ni behöver en nyckel för att kunna jobba i den chatten. Nu ska jag inte visa den nyckeln som är här nere. Nej, men det är bra att veta att den är längst ner. Ja, den är längst ner på den här sidan. API key stod det där. Så bara kolla längst ner på den här sidan så kommer ni hitta den nyckeln. Ja. Men ni måste vara inloggade i CoursePress. Och det är för att vi inte vill att icke-studenter ska börja nyttja den här servern. Annars tror jag de här instruktionerna har vi finslipat under ganska många år nu. Ja, de är tillräckligt specificerade för att vi inte ska få någonting som inte vi vill ha. Men samtidigt så talar de klart och tydligt om faktiskt vad det är för någonting vi är ute efter. Mm, precis, och ni har ganska mycket artistisk frihet i den här uppgiften också. Dra inte ut på det, sätt igång. Det är bättre, även om ni bara... Den är som det står här också längst ner. Här. Ja, det är värt 3,5. poäng det här. Det är nästan halva kursen. Knappt. Men alltså det är 3,5-4 veckors jobb. Ja, precis. Så det är hög tid att jobba på nu. Vi har ju 2 hela veckor efter nyår i princip. Va? Och sen så har vi nu då en dryg vecka innan nyår. Mm. Så ja, det är hög tid att sätta igång om ni inte har gjort det. Jag får mycket frågor kring förkunskapskrav och så här, vad gäller för nästa kurs. 023, om inte jag är fel ute, som följer på den här, för er som läser webbprogrammerare, då är det ju i alla fall uppgift 2. Man ska vara klar med examination 2, brukar vi ha som gräns för den. Sen när man kommer upp i 024, som är din programmeringskurs här i läsbord 4, då brukar det vara också webbprogrammerare när det gäller. Då brukar det vara helst att man ska vara klar med hösten, va? Ja, åtminstone. Så man ska ju så sagt vara klar med grundläggande JavaScript. 021. Ja, precis. Och sen så ska man ju ha kodat tillräckligt för att man så att säga ska befästa de kunskaperna. Och jag menar, ju mer man har hunnit göra i 022 och 023, desto bättre är det. Sen får vi väl se om jag kanske kommer och förändra den kursen lite grann. Det får julhelgen utvisa. Mm. Det finns mer än Web Intelligence att titta på. Ja. Microsoft har kommit med ett nytt sparramverk där man kombinerar på något sätt. Ja, jag har inte hunnit titta på det här. Det här. Och då kanske det kan vara intressant att skriva den typen av applikationer, för annars så är det bara konsolapplikationer. Mm. Så jag ska se om det kan vara någonting för den kursen. Mm. Men då vill jag komma till. Då måste man ju kunna lite på klienten också. Absolut. Och då måste man kunna JavaScript, då måste man kunna 022, och så ska vi hålla på lite på servern, så då måste man kunna 023. Ja. Mm. Katten på råttan och råttan på repet. Får många frågor? Jag har bara tänkt på det här med förkunskap, om vi bara tittar på 024 här, alltså objektorienterad programmering då. Där förkunskaperna verkligen tillämpas, för det är väl egentligen den kursen som går i läsbo 4. Mm. Parallellt med den kursen, eftersom det är en projektkursen där ni ska skapa någonting med hjälp av allt det som ni har lärt er hittills under det första
läsåret. Mm. Det kan vara intressant att veta för alla, oavsett om du läser UDM eller webbprogrammerare, så är det ju som så att ni har en projektkurs i Läsbruk 4. Och i alla fall om man läser det projektet som vi kör här i Kalmar, för webbprogrammerarna har det som enda val, men ni är UDM, ni kan välja om ni vill köra Java mot Växjökursen eller om ni vill ha ett mer fritt projekt som vi kör här tillsammans med webbprogrammerarna. Min tanke i programmet när vi har designat det här är ju att det projektet, där ska man få äntligen andrum att testa alla de här sakerna man kanske inte har hunnit under kursernas gång. För ni har säkert känt att det är högt tempo, det är hela tiden nya utmaningar, och så känner man att man hinner kanske inte riktigt stanna upp och andas och se vad var det som, åh, jag skulle vilja utforska den här tekniken, eller jag skulle vilja sätta mig mer in i det här. Där har ni den möjligheten att göra det i Läsbud 4, och så ta den. Och då är det ju givetvis som så, ju mer programmering ni har i fingrarna, desto roligare blir ju den kursen när man har mer man kan göra, helt enkelt. Vi får ju mycket frågor kring om examinationen, såklart. Och det finns nu ett anmälan ute till om examination. Och då är det förnyad examination av examinationsuppgift 2. Mm. Examinationsuppgift 1 är det fortfarande som så att den kan ni rapportera in, så kontrollerar vi det där med jämna mellanrum. Blir det väl inget mer innan jul här, misstänker jag, men nej, det kommer väl ett pass här i samband med examinationerna efter jul. Så examinationsuppgift 2, deadline, det är den 10:e som vi kommer ha examinationen klockan, ja, lite beroende på, men från klockan 9 tror jag, eller något sånt. Ja, tid ligger ute från 9 till 12. Ja, precis. Men här står det också när ni har deadline, alltså 07:30 den 10 januari för att signa upp. Och det är som vanligt, ska ni ha gjort en release och ni kan nog det där vid det här laget. Ja, det ska vara lintat då. Ja, lintat och klart och fixat och trixat. Och ja, ta tiderna slut kommer det givetvis ut fler där också. Det kommer ju om examination av uppgift 3 också. Ja. Första kommer väl ett par veckor in i nästa period, skulle jag tro. Någonting sånt på grönt. Vi måste ju så här vänta i 10 dagar innan vi får erbjudet om examinationstillfälle. Så tidigast 10 dagar efter ordinarie examinationstillfälle. Ja, och ordinarie examinationstillfälle är ju sista, om det är torsdagen eller något, onsdagen, ja, jag kommer fredag, att någonting. Vi har lite, där, va? Ja, det gör det. Absolut. Mm. På vår lilla skärm så ser på vi den 16. Så står det 16. Ja. Så det är det vi satsar in oss på där. Vad händer mer då här runt omkring? Alltså, något som är intressant jag måste ta upp, det är ju den här nyheten som kom här mitt under flytten, att Microsoft väljer att överge det utvecklingsarbete de har gjort i och med Edge, och att de nu kommer att istället gå över i Chromium-projektet. Vad ska man säga om det? Ja, alltså framförallt är det väl kanske varför. Det är så jobbigt att följa standarden på exakt samma vis. Ja, precis, kan det vara att, alltså, Microsoft har gjort en helomvändning från att vara det här proprietära, eller bolaget med proprietära tekniker där man håller ganska hårt på de här teknikerna, till att för, vad kan det vara, 3 år sedan någonting? Ja, om det är kanske några fler år. Men... ja, vända skutan rejält och börja erbjuda väldigt mycket open source-projekt och bidra mycket till det community. Alltså, anledningen till att jag har en annan referens om det är att jag håller på med något som heter ASP.NET. Och det var de första projekten som de la ut. Mm. Och så det blev community-drivet. Mm. Och det var flera år sedan än 3. Mm. Mm. Men om vi tittar på Microsoft i stort så blev det en stor förändring här för ungefär 3-4 år sedan. Mm. Det här innebär ju givetvis mycket ekonomiska muskler in i Chromium, även om Google inte är ett litet företag och som har drivit det, att Microsoft också skjuter, för nu ska man ju veta, Microsoft skjuter till mycket resurser till V3C och till olika typer av att jobba med den här typen av standarder. Så för Chromium-projektet är det ju säkert ett lyft att få in både utvecklingstid och pengar i det projektet. Ja. Mozilla har varit ute och är lite negativa. Det kan man ju hålla med om. En av framgångsfaktorerna för webben som vi har den idag tror jag och många med mig att vi har haft de här rivalerna inom konkurrensen som har på något sätt fått driva på det här. Vi hade Netscape, Microsoft på 90-talet som har gått över i Mozilla mot Chrome och Safari och
Microsoft har kommit på efterkälken. Men med Edge så har ju faktiskt Microsoft haft en väldigt stabil och bra plattform som... jag tycker i och med den här kursen så har man ju tittat också mycket på API och sådär. Och Microsoft har ju hela tiden varit i framkant, till skillnad från kanske Safari där man har halkat efter i många fall och kanske är mycket mer tveksam till att implementera nya API. Men Microsoft har alltså problem i alla fall att få en sida så att se exakt likadant ut i så som den ser ut i Chrome kontra hur den ser ut i Edge till exempel, trots att båda två följer standarden. Ja. Så, och det ställer ju till problem för utvecklare, så därför har de ju tagit det här steget. Ja, och framförallt har man väl haft svårt att rekrytera användare till Edge. Den har ju varit ganska marginaliserad. Så vi får väl se vad det här innebär för webben. Är det risken att det Chromium-projektet äter upp allt för mycket? Jag hoppas, jag tycker om Mozilla som företag. Jag hoppas ju att de kan bli en bra motpol mot det här. Ja, men vi har ju fortfarande det Safari kanske, också. Det kanske leder till andra konstellationer. Ja, absolut. Men i och med att man går in i det här projektet så tolkar jag det som att man kommer att gå in i både Blink och... Alltså man kör Chromium-paketet, vilket är väl i praktiken är det som Opera har gjort i ett antal år nu. Ja. Så att Microsofts webbläsare, vad man nu väljer att kalla den... om det blir en ny webbläsare. Jag har inte så noga hunnit läsa på. Jag tror att det blir som så att de kommer behålla namnet faktiskt. Ja. Mm. Och byter ut bakomliggande motorer och nätverksstack och sådär också kanske. Så att, då kommer det inte vara någon egentlig skillnad att köra Chrome eller köra Edge. På samma sätt som det inte egentligen är någon större skillnad att köra Opera eller Edge, utan det är mer en gränssnittsfråga bara ut mot användaren. Vi får se om vad det leder, men intressant är det ju i alla fall eftersom vi har haft det som en del av kursen där, att vi faktiskt har gått igenom det här med JavaScript-motorer, browser engines och så vidare, så är det bra att alla är medvetna om att det där är på gång i alla fall. Nu har jag inte tittat någon exakt tidsplan på när det där slår igenom, men nej, inte jag heller. Misstänker att de kommer att börja jobba på det där redan under det här året nu då. De kommer. Ja. Ja, det var väl. Var det hela för nu kanske. Mm. Och då får vi väl, det återstår väl inte mycket. Vi har inget, vi kan inte tända något ljus här eller någonting. Nej, det får vi överlämna åt vem. Det, nu minns jag inte vem det var i år. Men... Nej, inte jag har jag glömt vem som är julvärd. Men det märker vi. Men vi kan önska er alla ett god jul och ett gott nytt år i alla fall. Ja. Mm.